och bloggläsare, allting bra. Jag vill först bara säga tack för allt visat stöd i bloggen nu. Och att ni säger att ni saknar mina inlägg och sådär. Det värmer jättemycket, så nu känns det som att jag hade lite privata grejer att ta tag i. Så att nu känns det som att jag har tagit den bloggpost jag behöver. Så att nu försöker jag bara att leva livet som vanligt och bara gå vidare. Ingenting blir bättre av att man ältar och gräver i en gammal skit hela tiden. Saker händer, man får ta sig sin tid och bara vara för sig själv lite grann och sen så gå vidare som vanligt. Nu sitter jag hos Natalitza och just det, för jag är så här. Här är Natalitza och vi håller på och grillar. Det är Tompa som sköter grillen idag. Utbildar kock, så det är lyx. Den kan sin grej. Så, ja, vad säger du då, Natalie? Va? Vad säger du då? Nu ska jag grilla, allting är fint väder idag, det är skönt här bakom. Ja, det är helt okej faktiskt. Helt okej varmt och, ja. Och börjar lukta gott nu också. Ja, men det känns, det sätts igång här. Det känns som riktig sommar nu för en gångs skull. Ja, jo, det gör ju det. Ja. Så, hur mår du annars idag då, Natalie? Det är bra. Det rullar på. Njuter av semestern? Ja. Ja. Så vi sitter ju här ser du både oss, oj vilken konstig vinkel jag kommer nu säga, jättetjock ut. Natalitza sitter och vinkar där. Ja, nej, men som sagt, här sitter vi och det är jättemycket skog och grejer här runt omkring som ni ser. Det är liksom grönt och fint så det känns som man är ute i naturen. Vi sitter faktiskt och gör lite efter semesterplaner här till och med. Nu hamnar vi båda i bild här igen. Ja, det är vi pratade om, vi hade egentligen tänkt att göra någonting den här sommaren men olika omständigheter har gjort att det inte har funnits något bra tillfälle eller läge att göra någonting på. Så vi pratade faktiskt om att vi kanske ska ta lite minisemester här över någon helg, kanske augusti eller september någonting. Mm. Någon semester, vi hyra lite stuga någonstans. Ja. Eller något sånt. Och då pratade vi om typ Norge eller Danmark, vad tror du? Vad säger semesterbyn där? Eller vad tror du? Jag tror på Danmark. Där. Jag tror att det är Danmark också. Ja, jag tror på Danmark. Så vi tänkte ta en så här tågresa. Oj, solen är lite så här. Det blir lite skuggigt, jag ber om ursäkt. Men... Så vi tänkte det att vi slår på stort och faktiskt tar en lite lyxig tågresa. Mm. Med lyxig så säger jag liksom att vi bara för att man ska ha gjort det en gång i livet, åka första klass. Så, jag kommer snart. Ja, gör det du. Så vi ska åka första klass någon gång i livet bara för att känna hur det känns. Åka ner till Danmark, finns det lite semesterby där man kan hyra en stuga över en helg. Det blir trevligare om någon slipper köra, tänker vi, så man känner att det är riktig semester. Så att jag kommer tyvärr inte ihåg vad den hette. Den kom upp när jag skulle blogga, kom den upp på någon så här reklam via booking.com. Så att jag ska faktiskt, jag ska kika efter faktiskt vad den hette och sådär. Så tänkte vi ta en helg och bara dra iväg nu snart. När det passar oss allihopa. Det kan bli trevligt. För det är ju inte alltid som man får den semester man vill ha när man vill ha den. Ibland så får man ta ut det lite i efterskott så att säga. Så då tänkte vi på det. Och Danmark är ändå ett väldigt trevligt land. Det är väldigt fint och jag har inte varit där på jättelänge. Jag tror jag var där... När var jag där sist? För, ja, om man nu kan räkna det. För några år sedan när jag skulle byta flyg så var jag i Köpenhamn. Men då såg jag ju bara flygplatsen. Så att det var ju liksom inte... Det var inte liksom att semestra riktigt. Gud, jag var trött i handen, måste byta hand. Det var ju liksom inte riktigt semester, känner jag. Utan då var det bara liksom... Se bitar över flygplats, hoppa på nästa plan och åka hem till Sverige, ungefär. Så det var det jag fick se av Danmark. Annars har jag nog inte varit i Danmark sedan jag var 10 år. Nu kommer Natalitza tillbaka. Jag ska börja fixa med ris. Så vi ses. Ja, hej då unga man. Lägg den där på golvet. Ja, Natalitza ska koka lite ris och vi ska... Lägg den upp och ner bara. Ja, så vi ska faktiskt käka. Vad var det för kött, sa du Tompa? Vad är fläsk, sa du? Fläskkarré. Ska vi grilla... I olivolja, lite soja, lite krydder. Och så blir det ris och så blir det antingen sötsursås eller Natalitzas hemgjorda vitlökssås. Så att det blir nog bra. Så ja, när vi chillar galet här. Som sagt, det känns som att nu lever jag igen. Det var lite tråkigheter med en vän som inte har betett sig så jäkla bra som jag har känt i 20 år. Känns jättetråkigt när man måste avsluta en relation på det sättet. Och ytterligare en vän då som
som sagt inte var så himla snäll mot varken mig eller min babe då. Det var verkligen medvetet syfte att såra, och då känner jag att då är det inte värt det längre. Ja, det är mycket som har hänt där som ligger till grund för det. För den personen har haft sina egna personliga problem, och det kan ju för sig påverka folk till att bete sig på vissa sätt. Men det ursäktar fortfarande inte att man är elak, tycker jag personligen. Men det är liksom bara ta sin tid. Man kommer till en punkt där man känner att nu får jag avsluta det här på ett vuxet sätt. Och så får man sitta och vara ledsen för sig själv ett tag och helt enkelt gå vidare sen. Så att det är vad jag har gjort nu. Jag behövde en dag eller två bara liksom vara helt enkelt. Så att då var ju Tompas briljanta förslag idag att vi skulle grilla. Och när det är en kock som grillar, då vet man att det blir bra. Så att det är ungefär det som händer nu. Så att jag bara släpper. Jag har släppt det mesta. Jag har precis som vilken människa som helst privata saker som händer hela tiden som man måste ta tag i. Och ibland blir det lite för mycket, och så hade det varit väldigt mycket sociala grejer på väldigt kort tid när det pågick så mycket annat. Man hade inte den riktiga orken egentligen. Så det var då det blev lite fel allting. Men ändå hemma, neddragna gardiner, läsa böcker, bara spela massa spel och ta det lugnt, så var jag mig själv igen. Och sen så fick jag jättefina kommentarer på bloggen från en del som jag kände så här att kommentarerna var ju inte många, men det var fortfarande vilket stöd. Och vad himla omtänksamma och snälla ni är som faktiskt förstår att jag faktiskt bara är en människa och inte bara en liten bloggare. En liten småbloggare som liksom har bloggning som hobby. Utan att jag faktiskt behöver min egen tid ibland också. Så att jag kände bara ett otroligt stöd. Och när det var någon som skrev till dig som skrev att jag saknar redan dina inlägg, som jag säger tack så jättemycket, för jag blev så himla varm i hjärtat när jag läste det. Och glad, för det betyder ju uppenbarligen att jag roar dig på något sätt, att du mår bra av att läsa bloggen om saker som händer. Så att det uppskattar jag jättemycket. Vad händer, Tompa? Fick du olja på byxorna? Det syns ingenting i alla fall. Nej, det syns ingenting. Det hände lite oljeskvätt på byxorna. Som sagt, men det syns ingenting ändå. Nej, men som sagt, så då kände jag, ja, men då är det självklart att jag måste se till att blogga ordentligt igen nu då. Om ni faktiskt säger att ni saknar mina blogginlägg, då känns det som att det är värt det. Att det är värt att blogga även om jag har privata saker som, för det kanske kan vara, det betyder ju att jag gör någon annan glad helt enkelt. Och det mår ju jag bra, för jag älskar att göra människor glada. Så ja, så nu kommer jag börja blogga som vanligt igen. Jag under förutsättning att det inte dyker upp någonting som jag måste göra, eller jag ska träffa någon vän och det inte blir tid så räcker det att bli över. Då är det ju klart, livet, man är ju inte bloggare på liksom heltid eller 24 timmar om dygnet, utan man har ju faktiskt ett liv utanför bloggen också. Så ja, nu jag ska säga, chilla galet som sagt. Och Tompa på ta sig en cig här. Så att jag njuter av livet för fullt just nu. Det är så skönt att bara höra vinden bara så här susar i tallarna som står här, och det är fåglar och det är, vi har lilla katten som, katten har varit på semester med grannarna men kom hem nu. Eller det är ju inte deras katt från början, utan det är grannarnas katt, men hon har på sätt och vis flyttat hit. Så att hon har varit med sina ägare på semester och kom hem idag, så då traskar hon över hit direkt. Så nu är familjen komplett, eller vad man nu ska säga. Så ja, jag har inte så mycket mer att säga just nu, men ja, tack i alla fall igen för stöd jag visar och förståelse för att mitt privatliv inte heller är perfekt. Att även jag kan ha saker och, eller även jag, fan drygt det där lät. Att jag som vem som helst kan ha saker som man måste, att man måste prioritera sig själv ibland. Jag uppskattar era kommentarer jättemycket. Så nu ska jag bara njuta av god mat här och se till att ha det trevligt. Åh gud vad det blev nu då. Nu vart halva mitt ansikte vitt, Tompa. Av solen här. Kolla för att se. Om du ser här.
Nu är hela halva mitt ansikte så här vitt, det ser ut som min näsa är så här självlysande. Det ser inte klokt ut. Tyvärr så lyser solen på så att jag kan inte göra så mycket åt det. Men i alla fall, tack ska ni ha för visat stöd och hoppas att ni också njuter av era semester om ni nu har semester just nu. Och att ni mår jättebra. Och bara som en påminnelse, fortfarande, jag kommer inte att svara på några frågor som gäller mig eller Mika och det här som har varit där. För det är för mycket ord mot ord, eller ord mot ord är det inte, men mellan läsare så är det för mycket ord mot ord. Och så, det är för många nyanser av saker som har hänt och varför. Och för att inte spä på någonting, för att ingen ska behöva hålla på med det här jättemycket nu då, det är ingen som orkar hålla på. Så kommer inte jag svara på frågor om det, utan vi löser det själva och det löser sig när det löser sig helt enkelt. Jag har inget direkt otalt med henne som så. Det är bara det att jag vill inte älta det här hela tiden för att det blåser bara upp och bädda för missförstånd ännu mer. Så att det är inget elakt mot någon annan. Jag kommer bara inte att svara på frågor för att det här är någonting som måste få ta sin lilla tid. Tja, Tompa. Måste få ta sin lilla tid och lösa sig. Och jag ska bara leva livet, helt enkelt. Så, ni får ha det så bra. Så hörs vi när vi hörs. Ha det så bra allihopa. Vi säger.